Ja, det här är själva knivfodralet. Det finns en tittruta här som man kan se in. Man kan dra ut här. Så kan man ta ut kniven. Och slå sig själv i ansiktet. Om man är en dum vuxen. Ja, nej, jag skojar bara. Mm. Den är cylinderformad. För jag vet inte, det ser snyggt ut tycker jag. Ja. Och sen i affären så kan den stå så här kanske. Så där, utan att den ramlar av eller flyger iväg. Utan man ser väldigt bra att det är en skedkniv. Från Morakniv. Fin... Från Morakniv i en fin förpackning. Ja. Tack för oss. Godnatt! Ja, det där var våra sketcher. Hoppas ni gillar dem. Budskapet var att fodralet är säkert för barn och för dumma vuxna som ramlar. Ja, och den är även miljövänlig på grund av att den är huvudsakligen gjord av återvunnen kartong och plast. Ja, det var det. Tack så mycket för oss och ha en fortsatt trevlig dag.